13 som ska göra sitt finalhopp. Han har 8,27. Så han, oavsett hur det här går, så är han före Monter idag. Väldigt långt hopp. Det är vit flagg. Jag trodde det var övertramp. Det där är ett kanonhopp. Han börjar komma tillbaka till den här fina formen han hade 2019. Han kanske överraskade var VM-guld. Den gula linjen där, den visar på tävlingsrekordet 8,59. Han var nästan där. 8,55. Jojo. Ja, han har hittat formen. Det har han.